det blir ju mycket prat om din ålder också. Och även om du säger själv att du inte vill jämföras bara på det, så det är ju ändå så att du, någonstans, det är ju inte många som har gjort det som men du gör. Men det måste gör. Vara jobbigt för de andra, inte för mig. Du är det, är med dem, och... det är med dem man ska diskutera, inte med mig. För om jag spelar i Serie A i 41 år, det är jobbigt för de andra, inte för mig. För jag bevisar att jag kan spela när man är 41 år. Och de är 20-30 och ändå presterar jag som dem. Så det är de som ska fundera, inte jag.